Margareta Wallenius Kleberg, Svenska Travrikets första dam. I decennier har hennes stuteri satt travstjärnor till världen. Menhammars stuteri har tillhört ledarna inom svensk avel sedan 1950-talet. Här har över 70 miljoner vinnare sett dagens ljus. Verksamheten startades 1947 av Margaretas far, skeppsredare Olof Wallenius. Samma år tog det sin Big Noon i avel, den perfekta hästen som också syns i företagets logotyp. Som ung tillbringade Margareta all ledig tid med hästarna och Big Noon var hennes favorit. Långsiktighet tillhör traditionen. Ett av Menhammars första ston var Iron Maid och idag finns Pay Attention i aveln, en avkomma i sjunde ledet efter Iron Maid. Och 1979 hyrde Margareta in Sotsut, en hingst som många ifrågasatte. Men med tiden blev Sotsut avelschampion 6 år i rad. Och 1998 blev han far till From Above. Det är klart! From Above! 2011 passerade Menhammar som första stuteri någonsin 30 miljoner kronor i prispengar. Och Margareta tilldelades årets uppfödarbragd. Menhammar stuteri. Vad är det man säger i Nobelprissammanhang? Man säger äntligen. Margareta Wallenius Kleberg har varit ordförande i Stockholms travsällskap och i avelsföreningen. Hon är alltjämt en drivande kraft inom svensk travsport.